Ny vecka, nya möjligheter. Vi ska prata lyxbolag och AstraZeneca som har kommit med rapport här på morgonen och sen en rekordnotering i Kina. Välkomna till Börsfrukost. Ja, god morgon. Det är måndag den 27 juli. Vi har haft lite av ett skifte i riskhumöret. Vi gick in i fredagen med dyster krigsoro. Det har vänts lite grann. Vi har haft sjunkande oljepriser under helgen efter ett par dagars elduppehör, vilket gynnat riskhumöret får vi säga. Inte minst har vi sett exempel på det i Kina, Martin. Ja, där har vi haft en riktig rekordnotering. Alltså vi har ett minneskretsbolag som heter CXMT som noterades på Shanghai-börsen och steg direkt med 500%. Och det innebär att marknadsvärdet är då 500 miljarder dollar, vilket är betydligt mer än till exempel Intel. Så det måste man väl säga är ett tydligt, trevligt börsteckenhumör. Fascinerande också om det kan bli en konkurrent för produktion av chip mot Samsung, SK Hynix och Micron. Andra vinnare på AI-hypen kanske pressas priser numera. Vi har ett par intressanta svenska börsnyheter under helgen också. En som intresserar dig särskilt, Evolutions ägarbild har förändrats lite grann. Precis. Nu har Kenneth Dart nått över 30%-gränsen och det här innebär att han eventuellt kommer behöva lägga ett så kallat budpliktsbud. Och det här måste han göra inom 4 veckor. Så att vi får väl se vad som händer där. Men det brukar inte vara så himla sexigt med de här typen av budpliktsbud. Utan de brukar ungefär ligga på börskursen eller till och med under ibland. Så det brukar kunna vara en liten besvikelse när det väl kommer. Ändå kul med ägarförändringar och välkommet kanske med den här lite mystiska storägaren i inte så lysande kursutvecklaren Evolution på sista tiden. Nej. Jag noterar också ytterligare förseningar gällande spelserien Tomb Raider som utvecklas av Amazon och en studio som ägs av Embracer. Det här spelet är försenat till 2028, skulle ha släppts nästa år. Det är det andra spelet i serien som är försenat och försenat kanske hör vardagen till lite grann. Nästa punkt, Martin. Sen har det kommit en rapport på morgonen som du kanske snabbt bara vill gå igenom, även om vi kommer få lite mer expertkunskap om några minuter. AstraZeneca förstås ett av Stockholmsbörsens absolut största bolag. Bang in line skulle jag säga. Vi har läst lite olika rubriker nu på morgonen. Alltid lite svårt att tolka Astra, men på det stora hela försäljningen är ungefär som förväntat. Vi ska gräva lite djupare efter klockan 9 tillsammans med Johan Unnerus på SB1. Så vi återkommer om Astra. Efter Parisbörsens stängning får vi ett par intressanta rapporter också. Jag har faktiskt gjort en liten bild för att illustrera ett förvirrande ägarmönster. Christian Dior heter ett holdingbolag och ett modemärke. Holdingbolaget i fråga ägs av Arnault-familjen som förknippas med LVMH. De här två bolagen i mitten rapporterar båda i eftermiddag. Det är i princip samma sak. De har konsoliderade siffror. Christian Dior äger och kontrollerar alltså LVMH som för förvirringens skull också äger och utvecklar modemärket. Klädmärket Dior står för ungefär 10% av omsättningen. Har inte varit någon höjdare på börsen. LVMH än så länge kanske blir det. Vi får se hur rapporten faller ut. Ja. Ikväll. Även om vi har lite nyhetsfattigt kanske ibland i Sverige på rapportfronten så kommer det dra igång ordentligt i USA. Vi kommer att ha både Amazon, Apple, Microsoft och Meta i veckan. Så att det kommer säkert sätta en del av börshumöret och även Fed-möte. Whirlpool redan ikväll kan vi säga. UPS, Ford som var du inne på, Meta, Microsoft på onsdag och onsdag får vi också Fed-beskedet. Vi har en tung centralbanksvecka med Bank of Japan och Bank of England också. När det gäller Fed finns det en liten oro för att det ska komma en höjning eftersom oljepriserna har liksom drivit en inflationsvåg. De flesta tror nog ändå att man väntar hellre till september. Det här verkar vara en cykel där man liksom gör hökaktiga avvaktande besked från centralbankerna. Ingen av de här tre bjässarna väntas höja, men alla väntas prata oroligt om inflationstrycket framåt. Mm. Ja, det är fortfarande lite spännande och pirrigt när man har en ny centralbankschef. Man ska hitta på i form av kommunikationsmönster och vad han kan säga och inte säga, hur han vill förändra den här liksom, dynamiken. Särskilt den som inte vill binda sig för löften framåt. Det skulle ju kunna tala för att det faktiskt kommer någon slags överraskning i form av en höjning på onsdag. Jag tror inte det, men det är ju en mindre förutsägbar som omger
den nya Fed-chefen. Så det är helt klart mer spännande. Skulle vi fråga Trump så tror jag inte att han ser fram emot någon höjning direkt. Nej, och det talar väl också mot att det faktiskt mot att det skulle bli en höjning. Och vilket i sin tur gynnar börsen som har öppnat nu. Precis. Klockan är 9. Och börsen i stort öppnar upp nästan 1%. Tittar vi på de individuella aktierna så tittar vi först på AstraZeneca som backar 0,5%. Så att rapporten var väl ganska mycket förväntat och i linje. Evolution går faktiskt upp 3,2% på det här med spekulationer kring att det kanske skulle komma någon slags typ av bud. Och sen har vi då Embracer som inte verkar reagera så mycket på den här förseningen av spelsläppet. Försenade spel känns ju ganska vanligt och ganska pedagogiskt hanterat av börsen. Man har gått igenom det många gånger så länge man kan prata om att det blir ett bättre spel som kommer lite senare hellre än en dålig lansering. Precis. Man är ganska förlåtande från marknadens sida. Jag vill nämna Lundin Mining längst ner, stiger 0,7%. Bolaget kablade ut ett pressmeddelande om vinterstormar som har påverkat gruvaktivitet i Chile. Det handlar om 2 gruvor som står för 78% av bolagets kopparproduktion, alltså ryggraden i Lundin. Men det verkar vara begränsade problem med strömbortfall under några veckor som man nu är på väg att lösa. Ja, skönt. Vi har ju som sagt här på morgonen fått en rapport från AstraZeneca som är ganska tongivande, framförallt i hälsovårdssektorn och ett stort bolag på Stockholmsbörsen. Och eftersom vi inte själva är några läkemedelsexperter och så har vi tagit hjälp av Johan Unerus på SP1 för att prata vidare kring den här rapporten och försöka förstå lite mer kring dynamiken. Välkommen till programmet, Johan. Utmärkt, tack så mycket. Ja, det var ju egentligen inte någon jättestor dramatik i den här rapporten. Det som sticker ut är väl att deras viktigaste område är ju cancer. Det svarar ju för en väldigt stor del av försäljningen och en väldigt stor del av tillväxten. Och här fortsätter det gå väldigt bra. Topline-mässigt så kommer det in väldigt mycket i linje och cancerportföljen levererar bättre än väntat. I övrigt var det ingen större dramatik. Core EPS kom in ganska mycket över förväntningarna, men samtidigt så har man kvar sin helårsguide. Det som spökar i kulisserna är ju att man har åkt på några bakslag. Man har haft en längre period här, 1-2 år av extremt bra tryck i pipeline. Man har nästan ett problem att utvärdera och följa upp framgångarna. Men här på senare tid så åkte man på först Vainua och sen nu på morgonen Ultomiris som är inom rare diseases. Det är en mindre indikation, men en produkt som Ultomiris har ett väldigt högt pris per patient. Så även om det är få patienter så kan det ju naturligtvis ge ett visst bidrag, och det är ju alltid bättre att få med sig en studie. Så att här är det 2 osäkerhetsaspekter som har kommit in i aktien då efter en tid av extremt stora framgångar. Jag skulle vilja höra mer om de osäkerhetsaspekterna, men jag tänkte börja när man tar sig an en Astra-rapport. Tittar du på vinsten per aktie främst då, eller är det earningsintäktssiffran som du går på? Det här är ett bolag som justerar mycket också, så jag ville höra dina korta bästa approach-metod. Ja, det är ju tillväxten för det viktigaste området och vad som sker i pipelinen. Och för Astra så är det ju väldigt mycket cancer det handlar om. Även om den här förflyttningen till exempelvis rare diseases, och sen har man stora möjligheter inom astma och KOL är också viktigt. Men framförallt är det ju fortsättningsvis närtid så är det ju att man har bra tryck på cancerportföljen och där man är faktiskt ledande globalt inom stora områden som lungor och bröst då. Så det är ju väldigt viktigt. Sen de här traditionella metrics, om de inte sticker ut väldigt mycket så är det ju det ganska sekundärt. Naturligtvis är helårsguidance viktig också. Jag reagerade på att vinster per aktie verkar handla väldigt mycket om skattetryck mer än, eller vad ska man säga, summor mer än något annat. Jag vet inte om du har någon kort reflektion där eller om det är för detaljerat. Ja, man ska ju ha klart för sig att det här med Core EPS kan ju låta lite halvskumt, men det är så många av de här stora läkemedelsbolagen rapporterar, och man har ju också en utmaning att komma närmare värdeskapandet eftersom man lägger mycket på
med pipeline-utvecklingen, så att det blir en liten annan approach där. I början tyckte man ju att det här var knöligt, men det är ju det som bolagen utvärderas efter KRPS, om man jämför med rapporterat EPS då. Men jag ser att aktiekursen är upp 0,4%. Är du förvånad över utvecklingen eller något som du hade förväntat dig? Jag hade förväntat mig något mer med tanke på kvalitetsmixen och att cancerportföljen fortsätter utvecklas väl. Men så kommer det här bakslaget med Ultomiris, så det ligger väl lite i fatet då. Men det är en mindre indikation, men produktpriset på den här är ju uppemot, kan ju vara mellan 300 och 500 000 dollar per patient, så att man behöver inte så många patienter för att det ska ge bidrag då. Men Ultomiris är godkänt och har möjligheter inom många andra områden, så att det borde vara en förhållandevis mindre sak. Hur ser ni själva på aktien? Vad har ni för rekommendation och hur tycker ni att den är värderad idag? Vi har köpt 2050 innan och har en positiv syn då, och det är mycket tack vare att man har i kombinationen av bra tryck på lanseringar, man expanderar godkännande med nya labels och man har bra tryck i portföljen. Och det är en bra kombination. Dessutom har man, till skillnad från en del andra större läkemedelsbolag, en balanserad loss of exclusivity eller patent och andra immateriella rättigheter som skyddar bolaget. Där ligger man också väl till med en bra balans. Och där kan man ju nämna då att Farxiga i den här rapporten kom in någorlunda i linje med förväntningar. För det är ett exempel på ett område där man i närtid då har motvind på loss of exclusivity då. Ja, intressant. Jag har liksom 3 motvindar jag tänkte fråga om. Farxiga är en, där backar försäljningen 11%. Men nu var du inne på det, man blir av med exklusivitet och då kommer generika konkurrenterna. Och det är den verklighet man lever i, och vi är glada att vi är skyddade av att det finns så många produkter i det här bolaget. Eller hur ser du på den typen av risker? Ja, just det. Och det är ju en av få då, större produkter som möter generika konkurrens här i närtid, inte minst i USA då. Det är naturligtvis som alltid en väldigt stor marknad. Det handlar ju om en SGLT2 inom diabetes som har bra profil för att minska risker, och det finns ju möjlighet att kombinera den här med andra produkter, så att själva franchiset är ju inte, ja, det är en utmanat, men det är ju inte liksom, det åker inte ut genom fönsterrutan. Och man satsar ju dessutom rätt hårt på nya områden. Här ser ju vi att inom kardiovaskulära viktminskning och diabetes så ser vi att här har vi ju en annan riskprofil, och där med större utmaningar krävs mer studier. Och man har ju den här starka bakgrunden just inom SGLT2 då, med Farxiga, men man har ju en lång väg att gå för att möta konkurrensen eller utmaningarna från Eli Lilly och Novo Nordisk exempelvis. Det är många som slåss om en 3:e-4:e plats i det området. Du nämnde min andra farhåga, Ultomiris, som alltså en sällsynt sjukdom efter benmärgstransplantationer, men det här läkemedlet används redan i massa andra sammanhang. Det här var ett nytt användningsområde man provade, inte ett nytt läkemedel, så jag antar att det är någorlunda begränsad smäll. Kan vi gå in på den stora då, Wainua, som du har nämnt i förbifarten? Det sänkte ju kursen rejält härom veckan. Jag vet inte om det har liksom getts någon ny uppdatering eller om den utvecklingen påverkas av rapporten idag på något sätt. Det kommer säkert komma frågor på det i callet. Sen är frågan om det kanske är lite tidigt för dem att skruva om strategierna. De har ju fler möjligheter inom Wainua. Det är en gensläckare kan man kalla det, lite klumpigt då. Och i den här indikationen som man gick på så var det inom hjärta, och man försökte komma åt cirkulerande proteiner som stökar till det för hjärtat så småningom, och här försökte man liksom släcka den i början av förloppet jämfört med de produkter som finns på marknaden som stabiliserar när de här proteinerna far runt lite förenklat. Och det är väl ett exempel på att man kan lätt underskatta när ett företag ska gå in och visa resultat när man har hårda markörer jämfört med om man har indirekta biomarkörer då. Och här är väl kanske ett sådant exempel på. Och utmaningen är ju att den här produkten kan ju tänkas fungera väldigt väl i det tidiga förloppet och göra jobbet så att säga. Men där kan ju risken för events vara lägre och kraven för att få fram bra tester större.
Så att vi får väl se hur man tar sig framåt i just den här indikationen. Men det finns ju andra områden. Vad har Astra sagt liksom, i form av hur man ska växa och hur ser balansräkningen ut? Har man råd att göra stora förvärv och hur ser marknaden på den möjligheten? Ja, om man skulle vara lite cynisk så kan man nästan vända på den frågan och att man har väl kanske allt för väl råd att ta stora risker eller ta stora kliv. Man har ju lyckats med det under en längre tid och man tog sig in på rare diseases väldigt lyckat och ja, vi får se. Men det här området med diabetes och viktminskning tycker vi sticker ut lite grann och här har man ju mycket att bevisa. Det är man rimligtvis medveten om själva då. Jag tänkte bara som avslutande fråga, är den här rapporten något som förändrar din syn på AstraZeneca och aktien? Nej, det kan jag inte påstå. Framförallt inte med tanke på att de har bra tryck på cancerprodukten. Sen inom rare diseases var ju ett steg tillbaka även tillväxtmässigt mot senaste kvartalet. Men det kompenserar man ju inom lungor och respiratory då, exempelvis. Så att det är ingen stor dramatik. Men givet vad man kan kalla en överreaktion på Wainua tidigare i juli då, så borde det finnas utrymme för ytterligare en förstärkning av värderingen efter det här. Jättebra. Tack så mycket Johan för att du medverkade i programmet. Tack. Fortsatt trevlig sommar. Medan vi pratat med Johan så har Astra faktiskt pendlat mellan en nedgång på 0,5% till en uppgång på 0,5% där den verkar ligga nu. Så en marginell förstärkning men verkligen ingen kioskvältare i den här rapporten. Jag ser att börsen är väldigt snäll idag. Lundin Mining är upp 0,8%. Stockholmsbörsen är upp 1,1 så Astra är upp mindre än börsen får vi ändå säga. Priser är upp 2,9 trots en försening. Så att... Och Sivers tuffar på uppåt 4,7%. Det är tuffare tider där just nu. Jag tycker Evolution är väl intressant. Dagens vinnare International Petroleum förlorar inte så konstigt. Oljepriserna kommer ju att vända neråt under helgen. Jag noterar finska Neste finns också på förlorarlistan här. Trevligt med glatt börshumör. Vi får se hur länge det håller i sig. Nästa geopolitiska chock kanske kommer snart. Vem vet? Vem vet? Det enda vi vet säkert är att vi är tillbaka här i EFN-studion 11.45. Då blir det börslunch. Det blir både lite utländska rapporter. Det här är en internationellt tung rapportvecka och lite olja och geopolitik. Vi ses då. Tack för oss. Hej. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.